Här har vi en trafikdödad älg som Roger och Hampus hämtar i veckan. Nu har vi åkt några kilometer här ut till en av våra gömslen. Och kan konstatera att en järv eller en björn är det som har varit och rivit huvudet av den här älgen i natt. Men det har varit så kallt, det har varit en 10 grader kallt här, så det går inte att se några spår idag. Vi kan bara anta att en järv också klarar av det där. Jag tänkte faktiskt gå fram så ni får se lite av ett av våra fina gömsel där borta. Så får du vänta på mig. Jag väntar. Så tar vi dra av den här igen. Det är strax. Kom Vixen! Kom! Vi ser hur det ser ut. Gömslet i vinterskrud. Här har vi suttit många nätter i sommar och väntat på björn. Nu är det ju dags för dem att vakna här alldeles snart. Det är ganska häftigt. Då har de legat och sovit i sina iden sen i november kanske. Dvala och vaknar. De är riktigt hungrig. Och häftigt med honorna som föder sina ungar mitt i smällkalla vintern. Och hårlös som små ekorrar stor är de när de föds. Och sen kommer de ut håriga och friska och några kilo tunga. Ska vi gå och ta nyckeln här.